Hej, jag heter Marika Karlsson och är ståuppkomiker. Något som gör mig väldigt glad, som jag tycker är väldigt roligt att titta på, det är när folk snubblar och slår sig. Det är fantastiskt roligt. Det finns ett program som heter America's Funniest Home Videos. Det kollar jag på varje program. Det finns inget bättre än när en människa skadar sig så att det börjar lite ont men ser väldigt roligt ut. Det gör mig glad.